hänger han med på lite. Jag måste berätta själva idén med de fem främsta akvarellister i Sverige i Vinterviken. Vi startade där med en utställning som heter I främsta ledet. Och tanken var att lista upp alltså de som håller i den här nya trenden av akvarellister som jag känner själv. Och det var en succé den där utställningen. Och alla fem har haft sina separata utställningar här i Kvartalet. Och det är dags för Anders Wallin som är den sista bland de här fem akvarellister som är de främsta i Sverige att visa sina verk i ett veck. Och jag sa alltså att det var en mycket speciell dag på grund av att vi kommer att inviga den nya lokalen, alltså den tjugostad. Den officiella invigningen kommer att ske den 9 maj i samband med kulturministerns besök. Fru Adelsson kommer att inviga officiellt den nya lokalen. Och ja, jag ska inte säga mer. Jag lämnar orden till Bengt Gillard som har varit en motor i Sollentuna och pushat på att Sollentuna satsar på konst och i kristiderna. Det är mycket nödvändigt att ha konst. Och jag lämnar orden till dig, Bengt. Tack. Ja, jag hälsar också hjärtligt välkomna nu till Edsvik som det här, jag kanske säger för mycket, men vi har diskuterat vad ska det här området heta, och det kommer sannolikt att heta Edsvik som en stadsdel i Sollentuna. Och vi har ju nu, ni ser ju när ni kommer hit, det är inte lätt att parkera här, det är ju väldigt mycket bygganordningar här, och vi bygger ut då den röda ladan som vi rev här för ett tag sedan nu, som kommer att återuppstå i form av ett motorcykelmuseum som kommer att invigas här till hösten, och då sannolikt utav motorprinsen Carl Philip. Men nu ska vi inte prata om den framtiden, vi pratar om den framtid som är idag. Och det är ju helt fantastiskt det här, ja, det är så roligt va, för nu börjar det hända saker kring Edsvik här. Och vi hade ju då en helsida igår var det i kulturbilagan i Svenska Dagbladet. Och då Anders, och då läste jag här där alla dina meriter, men jag kan ju bara konstatera att de är jättefina, men nu har du fått en annan fina merit på skolan och ställer ut helt svint. Och jag kan väl bara säga så att så som varande representanter från kommunen här, så tycker jag det är fantastiskt. Jag tycker det är väldigt roligt att se Anders konstverk här kring väggarna. Det är ju så här att akvarellister har vi ju sett på olika utgångar på andra sidan där man får saker och ting som man ser vad det är för någonting. Här är det färger och här är det associationer. Och det tycker jag är så fantastiskt med det här. Varje bild föreställer någonting i var och ens fantasi, det är inte samma sak. Så jag tycker det är väldigt roligt att vi har dig här, Anders och Ricardo. Och jag kommer att när vi flyttar över sen till den andra sidan berätta lite mer om Ricardo och vad han håller på med. Så. Tack. Jo, det är många som har frågat mig, så alltså, hoppas att Anders får det lite tack. Ja, varsågod, jag lämnar ut det. Du får välja mellan en minut och en timme. Okej, det var jag inte förberett på, men då kan jag säga så här att man är tillkallad här för att ställa ut här. Och det är ju en stor ära på att vara här och ställa ut, det är jättefina lokaler. De här uppe är lite svåra för att det är så långa tågväggar som här, där nere är lättare. Men det är ju himla fint och fina byggnader verkligen. Så det är roligt. Sen så är det ju liksom, man är presenterad som akvarellist och jag älskar akvarell och så vidare. Och folk tror att jag är akvarell, jag tror inte jag har en enda akvarell med på 110 bilder faktiskt.
Men å andra sidan kan man säga att som det stod där, att jag har ju smått akvarellens teknik över i andra områden. Och för mig är det inte speciellt viktigt vad som är vad i teknik, så att säga. Därför att det finns ju de som tror att akvarell är konst. Konst är inte, eller akvarell är naturligtvis ingen konst, det är en teknik för att nå kanske någon gång till någon sorts konstnärlighet. Så för mig är det inte speciellt heligt det där med material. Och den stora fördelen med akvarellmåleriet är ju att den har lösgjort ett sätt att se på skapande och färg och form. Att man kan liksom åka med färg och lösningsmedel på ett helt annat sätt. Än att man hela tiden får precis som man vill. Man bestämmer sig så här, ja, så här ska jag göra för den här bilden. Och så gör jag det punkt slut. Och hur kul blev det? Nej, det blev inte så kul. Man kanske inte är så himla bra i huvudet. Det kanske är bättre att man tar hjälp av någon som är bredvid, eller fysiken, eller kemin, eller matematiken som bara åker med i det som blir när man använder sig av lösningsmedel. Eller vatten är ju ett utmärkt lösningsmedel. Så är det. Och sen så det här som är här på baksidan här, det är alltså inga original, utan det är då, kan man säga, skannade målningar som jag sedan har bearbetat i datorn, och sen är det då utskrivet i digigrafier, heter det, med Epson-standard. Internationell standard. Och det har ju gett otroliga möjligheter att göra sådana här grafiska blad med den kvaliteten. Det är på samma papper som jag målar, 640 grams arch, bästa akvarellpapper som finns. Ja, så är det. Och det där kan ju ibland vara förvirrande vad det är för något och inte. Då finns det broschyrer där nere som presenterar den där tekniken. Och sen det här då, då frågar folk, ja, hur har jag målat här då? Det är ju inte målat här, kan man säga, utan det är ju baklängesmåleri. Och de var ju duktiga de här som de sa här, engelsmännen, och måla på glas. Man måste ju måla baklänges. Och man gör porträtt och sånt där. Det är ju vansinnigt svårt. Det här är bara halvsvårt. Och då gör man så att man helt enkelt målar baklänges och sen så lägger man mörkare och mörkare ytor bakom. Och det var faktiskt, många utav de här, de flyttade jag över från min ateljé i Lindholmen som var jättestor. Och sen så fick jag inte riktigt plats med allting. Så de höll på att åka i containern allihopa. Och det var därför att jag lyckades inte komma dit jag ville. Men sen så genom en mängd misstag så kom jag på att så här kan jag. Och sen så var det. För ja, och det är väl det som är fördelen då när man jobbar lite mer fritt. Att man kan överraska sig själv. Och så kan man tro att man är duktig, för att egentligen var det ju bara ren tur. Men det gäller ju att utsätta sig för turen. Man måste se till att man har ett flöde långt så att man verkligen till att kasta i många vikar efter fiskarna. Och inte, framförallt bestämmer sig inte för att gå hela tiden som man vill. Och lite ödmjuk ifrån att det är faktiskt, man kanske inte är värst i huvudet.